Maria och Micke som är fotograf fortfarande på plats i Karlstad. Vad säger du, Maria, om finalisterna? Var det rätt låtar som vann? God morgon till dig. Ja, men det får man säga eftersom det var tittarna som röstade. De har ju alltid rätt. De var ju varandras motsatser. Det var Doldisen, John Lundvik och storfavoriten Benjamin Ingrosso. Jag pratade med en skivbolagsrepresentant som inte jobbar med Benjamin och hon sa det att alla visste att Benjamin skulle gå vidare. Frågan var vem som skulle ta den andra platsen. Och det blev ju den för många okända låtskrivaren John som på ett väldigt öppet och ärligt och känslosamt sätt berättade om sin stora dröm att få ta klivet fram på scenen och få kalla sig artist. Och svenska folket besannade ju verkligen hans dröm. Han var ju en stor underdog i början av veckan och han var ju uträknad av pressen. Men det blev tårar och glädjerop efter resultatet. Och till du ska få se hur det såg ut när jag och Micke Malm träffade artisterna efter sändningen. Och nu är jag i final direkt. Så jag är helt blown away. På riktigt. Jag var lite rädd för att de tyckte att mitt nummer är lite för coolt. Så, nej men jag är så himla glad. Det går ju inte att beskriva. Det blir inte större än så här i Sverige. Och jag gjorde det precis. Jo, tack! Det är såklart att man vill gå vidare om man är med i en tävling. Men för mig var det också viktigt att jag själv skulle känna mig nöjd och stolt när jag väl hade gått av scenen för första gången, vilket jag gjorde. Så det var, så jag var rätt lugn med att så här, fan, det får gå som det går. Jag har gjort mitt bästa och jag kan inte göra mycket mer. Liksom. Vi har ju haft så här rep där man kan låtsas att man har gått till final. Och det hade vi i första repet och då var jag i final. Och jag drömde här om natten, tänk om det blir verklighet. Nu är det verklighet och så sa de, till final, my turn. Nej, på riktigt. Wow. Det nästan syntes att du inte riktigt visste var det hände. Helt på banan. Första gången som jag sjunger. Aldrig gjort en sån här stor produktion liksom, i hela mitt liv. Så att, nej, jag är överväldigad av lycka och kärlek. Och jag ska fan kämpa nu! Alltså, andra chansen, ni ska få se. Hade det varit 10 år sedan kanske så hade jag kanske varit jätteledsen. Men idag handlar det om helt andra saker. Varför jag säger att jag har vunnit redan, det är som i veckan här, har varit otroligt positiv press. Och det är jag inte speciellt van vid. Så nu game on alltså. Du är unik och med örhänget på rätt plats så blir det ännu bättre. Sådär ja. Bra. Det är hårklämmer. Alltså mina örhängen var så himla fula så vi satte i sådana andra som man har håret. Ja. Säg in. Ja, just. Ja. Jag säger inte till någon. Det var jättekul att vara med, det var jätteroligt att göra det här fantastiska numret, men jag tror det var ganska bra att sluta nu. Och jag tror att elakheten i pressen hade blivit mycket, mycket mer om jag varit med längre också. Ja! Nej men alltså Siri, hon har varit orolig för vad folk ska tycka och tänka. Och här har vi resultatet, alla älskar henne. Kolla gullig. Ja. Det är hundratals intervjuer, fotograferingar. De sätter på en konstiga hattar, man måste göra larviga saker. Så fort man går runt ett hörn någonstans i en korridor så står det någon ny ungdomsredaktion från SVT som anser att man är livegen och låter den göra någon Snapchat eller någon YouTube-grej eller någon eller 1000 miljarder grejer. Och däremellan alla de här repetitionerna. Så det är stentufft. Ja, det är söndag imorgon. Jag vill äta fett god mat, dricka väldigt goda drinkar och festa festernas fest med mina vänner och familj. Jag vill bara att DJ ska ha lite mer upptempo låtar och då kommer jag dansa och mamma kommer dansa, eller hur? Ja, men mamma kommer hit också. Vet inte vad hon säger. Alltså, vi ska dansa tills det stänger här. Och sen ska jag sova och däcka i en vecka. Så är det. Hur smakade segerdrickan? Det här var så jävla gott. Jag har levt så himla rent de här månaderna för att verkligen försöka fokusera på det här. Tränat rätt, bra kost, det är någonting jag uppskattar. Men ikväll skiter jag i det, nu är jag värd champagne. Tack så
Tack så jättemycket Maria för den rapporten, signerad dig och Micke som är fotograf. Grattis Benjamin och John får man väl säga. Renaida, helt fantastisk, henne vill man ju se mer av.